to sleep. Okej. Generator, jävla saker. Ja, det är ganska dyrt att göra de här. Generator, bra. Ja, man måste ha alla sådana stora djur. Ja. Du måste döda sig med Galadon och Tyrannosaurus och Argentavirus. Sauropod. Fan om den där stora jävla vattensaken står nästan. Vi borde inte gå ner här för här idag. Och dök ni ner? Mm. Jävlar, var du dök ner? Ja. Och... BOMBEN! Vad är det där? Öps. Säkert att det inte kallas sjukdom. Ja. Alltså vad är det där? Det där är... Kolla, det sticker ju ut en jävla röv till ur ryggen. Ja. Armarna. Getingstucken. Det är en stor jävla ptaradon där borta. Varför kan jag inte ta fisk i mitt inventory? Jag åker väl runt jorden runt. Äh! Borde vi ta med en massa mat? Ja, det borde. Om du går döda fiskar så går jag och hugger ved. Multitaskar. Jag har massa fisk på mig. Har du? Ja, jag försöker ju mata den här. För jag tänkte att om jag tar kraften till så får vi asmycket mat. Kolla vad händer sen. Trilobite. Sen så jävla äckliga jävla. Åh jävlar, den är sån cool! Åh fan vad cool den är! Jag tycker den var ascool åt fan. Den kan vara en sån på ansiktet bara. Det hade varit jävligt nice. Aj, dodo! Om man får olja då. Olja? Ja. Vilken jävla mission vi är ute på, så är det helt sjukt. Vi har dess armor. Nej. Vad för fan är det så? Så du vet att vi kommer inte ens kunna gå upp i snön. Nu jävlar. Jag hoppas du har mycket fisk. Nej. Okej, då kan jag gå hämta fisk. Lukas. Jag spelar broke. Skämt dör mig. Nu. Aj, har ju ont. Fyra slag typ. Man dör. Eller fem slag. Nej, bort, bort. Det är två. Oh shit. Nej, simma. Över! Åh! Holy fuck! Jag måste äta! Åha, fan vad cool! Nej, det är inget ass, eller? Nej, det är ju din ass, eller? Det är liksom man liksom får spjuta till den. Jag vet inte. Dra in den och liksom bara... Jag vet inte varför. Det fastnade lite på själva spjutet. Det är bara för att storleken på fisken som var likadant. Däremot så är det ju så typ strömligt i. Ja. Jag mår jävligt bra. Jag har fullt allt. Förutom weight och XP. Vad fan, du är på att svimma. Sjöterockorna är inte typ något jävla gift i dig. Eller är det för att du hade lågt med en ny? Jag ser hur mycket käk jag kan hålla. Jag kan hålla 160. Det kunde du också vara, eller? Käk? Nej. Kolla på de här träden liksom. En. Två. Sen har jag gärna som mat. Jag bara, kolla vad biff. Alltså, titta på det här. Jaha. Kolla på det här håret, jag tror inte du växer med så. Jo då, varför du ser skit, Lucas? Finns det någon anledning till det? Du ser ledsen ut. Mitt skägg ser ut att växa. Nu ser du arg ut. Hur känns det? Jag hade kunnat bli Gandalf. Nej, såhär. Hur känns det här? Härligt. Vad gör du ens? Sit-ups. Eller push-ups. Ah. Ja, vänta, man kan bara... Dag 483. Mitt skägg har börjat växa. Är det en crater? Ser du inte då? Jävla en crater. En blå crater. Är det en crater verkligen? Vad ska du annars vara? Och det är en grön crater! Ja, visst är det inte. När jag säger att det är typ level 15. Åh, det är... Ingen... Vad fan det... Ja, den har inte landat ner den. Du kan också hända egen hide. Oavsett om man inte kan... Jävla, här kommer den ju! Oavsett om man inte kan repaira spjutet. Så är det bara klicka på 3 eller vad den har på. Ja. Så bygga en nytt ställe. Ja, nej. Han kommer kraten. Nu anländer kraten. Men när jag står här. Fan, jag vågar inte. Jag kanske dör. Ja, jag vet. Åh, här kommer den. Åh, här är den. Vänta. Det går upp också. Var det? Ja. Vänta. 1, 2, 3. Large doors. Det är fan bra. Jag tänker. Åh, jävlar. Jag kommer helt enkelt på natten. Va? Kolla på det där pine-stället där borta alltså. Jaha. Nej, va? Den är borta. Den är borta. Jag slungar den åt helvete. Bra.
Har du mycket plats i ditt inventory? Ja, det har du fan. Kan du ta lite typ trä? Hälften. Och så fyller du typ mitt inventory direkt. Vi tar och splittar den då så kan jag ta hälften. Hur fan ser du ut när du duckar? Duckar upp. Vad kör du pinnen igenom dig? Eller du, ska vi åka runt alltid? Genom här runt. Vi vet ju inte om den här kanske börjar ta slut där inne. Nej, vi kör. Vi kör det. Nu ska nog gå bra, tror jag. Akta 5 megalodon. En stor jävla fågel. En stor jävla råge. Och det var ju så den som landade på hans axel. Ja. Där är en alligator. Jävlar. Du. Han gillar inte vår båt. Jag är där. Nej! Han är så jävla snabb dock. Jag tror igenom var en dålig idé. Ja, ah, nice fisk. Han kan lyckas spåna inte. Nice! Jag tänkte inte på att det fanns jävla krokodiler och grejer. Fan, jag hade glömt av dem helt och hållet. Nej! Okej. Okay. Din fucking kropp skämtar jag. Jag ramar så mycket kvar av kroppen. Och så kommer jag göra Sarko där. Jag hade det, jag överlevde ju nu. Oh. Och så kommer jag göra Sarko där. Och det var en sån som... Jävla idiot! Fan! Trott helvete alltså. Okej, jag fixar väl nya tools. Det har vi inte i kistorna. Jag skulle inte säga nej till Douglas Fee eller till Hayden. Men du vet, jag har hittat en till Douglas här så är det... Fuck it. Jävla mycket fisk. Jävla mycket haj. Vill man titta på den här fisken? What the fuck? Okay. Den är död. Vad fan? Och du designade den för dig också. Ja, den är fortfarande... Även den här fisken är lite mindre tajt än den förra du byggde med. Ja, jag tänkte på det så. Jag som kom hit så ligger 4 lådor här. Alltså, berry seed. Han får massa seeds. Jag får dock ingen fiber. Där är det ingen present för idag. Ja, ah, där är det. Okej, okay. Det är stort. Jag ser ditt huvud helt plötsligt såg smalare ut. Ja. Jävlar. Sådär, nu går jag tillbaka till mitt arbete. Och du springer hela vägen till min själ. Presenterar jag något till dig. Jävlar, båg. Gör det med en present. Yeah. Det där är inte normalt. Och jag är dehydrated och du står i vägen för dörren så jag kan ta mig ut där. Och så vet jag äntligen svarar nu. Ja, så är det. Jag tror du... Frisk luft här inne. Är du redo att gå iväg? Jag är redo, ass. Fan, är du för jävla stor fågel? Ja, ifall vi ska söva något är det bara hämta matra på vägen. Men jag vill ha en klubba. Att det var mycket parer så vi kommer att stötta på att du spelar in mat. Bra. Marcus! Vad är det? Sen har jag bättre cirkulerar igen. Tyten var fram. Åh! En dodo, du har den som vi får bara... Shit. Fan vad coolt att ha en sån här. Du vet. Kommer någonting där och interruptar min bi... Kolla på den senare kompressen. Vi kan gå och hämta den där bilen. Åh, kolla bävern! Åh fan vad cool du är! Åh, kolla vad söt! Fy fan! Men vänta, vi tar denna först. Så att den du kan gå och ta den om du vill. Ja, jag kan hålla ett öga på krokodilen. Och en bäver, vi måste fan. Du vet vad vi kommer döpa en till. Lisa, vad är det första namnet du tänker på när du hör Sarko? Vänd mitt namn bakom. Sukran. Ja! Ja! Ja, vän! Om man sa hej. Vet du vad? Det var inte alls det jag tänkte på. Jag tänkte på Sarkos. Akta bakom dig, akta bakom dig! Vad är det? Det är jävel där. Det är inget farligt. Nej, fan vad så lätt. Vad fan är min bäver? Jag vill tämja den jävel. Han simmar väl iväg i vattnet eller? Nej, min bäver! Vänta. Nej! Jävlar! Kom då. Fan vad du skiter nu. Fan vad du skiter nu! Åh, vad du skiter nu! Jävlar vad nära uppe då. Och bäver! Slut, fan. Kolla han slår, men kolla han dammar efter sig. Ja. Jag måste fan. Kolla på honom. Jävlar, kolla på ungen. Åh! Bassin, kom hit. Han attackerar dig, eller? Ja. Vad
Ursäkta, basken kanske är farlig.